Vi hade ett extremt tufft lag, hade vi. Och jag tror att alla i laget höjde nog sin lägsta nivå 20-30% så fort det blev slutspel. Vi var ju hårda att möta och vi spelade extremt disciplinerat. Nästan lika äckligt disciplinerat som på Timos tid, men vi hade enormt mycket karaktär i laget som gjorde att vi kunde gå långt. Och jag tror inte det var många lag som ville möta oss. Jag har alltid haft en enorm vinnarskall. Och jag tror när man kom upp att träna i, som junior i Malmö, så fick du lära dig ganska fort att hockeyn handlar om att vinna. Och framförallt i Malmö, det har alltid handlat om att vinna. Så att den karaktären byggdes på från tidig ålder, juniorerna, när man kom till Malmö. Och sen såklart så var det ju enormt mycket folk som har vunnit en hel del som var i det här laget när man kom upp och började träna, som ja, men som Lust och Näslund och Sundström och Ålund och Rydmark. Och, alltså det är ju bara ett gäng stora karaktärer som är där. Och det bygger en. Och det hoppas jag att de fortfarande har den här historiken i klubben, att de försöker liksom fostra vinnare. En episod som jag minns, det var ju när vi mötte ryssarna i en träningsmatch. Och jag kan faktiskt inte komma ihåg vilket land vi spelade i, men jag har för mig att det inte var i Sverige. Jag och Lust var backpar. Matchen har varit rätt, alltså ganska grinig hade den varit. Som vanligt när Malmö möter något lag så brukar det bli lite grinigt. Och detta var en av mina första matcher faktiskt jag spelade med Lust. Och han hade nästan lärt mig allt jag kunde på den tiden. Så han sa, du, nu kommer ta deras forward nu, vi hade täckning i egen zon. Jag kommer så väl ihåg det. Jag stod framför målet, Lust sa till mig att jag kommer ta deras forward ute nu. Bara täck min rygg, sa. Så jag bara, inga problem, så jag har din rygg, du vet. Pucken åker upp till backen, åker ner i hörnan. Deras forward åker in först, Lust åker och brutalt kör över honom. Vad jag då inte insåg var att det kom en ryss till ju. Som brutalt körde över Lust i ryggen. Jag tror till och med han crosscheckade i nacken. Och de började veva i hörnan och jag stod, tyvärr stod jag fortfarande kvar framför målet. Det var första och enda gången jag inte gjorde som Mats Lust sa. Det fick jag höra ordentligt efter.